Arvid Brorsson, en efterlängtad allsvensk debut idag. Yes. Hur känslorna så här efteråt? Jävligt kul har det gjort. Tråkigt att vi inte kunde få med oss 3 poäng, men ja, jävligt kul att spela. Häcken är ändå ett bra lag. De pressar oss ganska hårt. Kan man ändå vara lite nöjd med 1-1 eller? Jo, med tanke på att vi fick jobba ganska hårt i defensiven och så. Alltså en poäng borta mot Häcken är bra liksom. Mm. Så ja, det är bra. Du ställs på mot tuffast möjliga motstånd med Paulina där framme. Ja. Berätta lite om inledningen av matchen och hur dina tankar går. Nej, men det känns som att de spelar igenom oss. Eller inte igenom, men de spelar runt oss ganska mycket och försöker slå inlägg och så. Och komma ner på kanten och spela cutbacks och så. Så alltså, vi får jobba hårt. Men... Mm. Axén sa att det syns i vissa situationer att du inte har erfarenheten, men att du jobbade in dig i matchen på ett jättebra sätt. Ja. Är det så du upplever också eller? Jo, i början så kändes det lite, inte ostabilt, men alltså nytt liksom. Och sen i slutet så kändes det som att det var liksom, som att man har gjort det. Ja. Du är trött eller? Var speciellt idag många av hela släkten här eller har du tittat? Ja, det var ett stort gäng här. Mm. Gudmor, farmor, farfar, kusiner, kompisar. Ja, det var ett kul. Har du gjort långa vägen från Örebro eller bor man här? Några har kommit från Örebro, några bor här i Göteborg och sen har farmor och farfar kommit från Halmstad. Mm. Du, samspelet med Brendan idag då? Du tycker att det kändes? Nej, men det kändes bra. Brendan är en bra spelare så det var kul. Mm. Du, jag såg ditt ansiktsuttryck där i första halvlek när Häckarna 1-0 och du är inblandad i situation där domaren väljer att blåsa och ta fram det gula kortet där spelaren. Du, känslan var att det var straff först eller? Ja, först, men nu känns det som att det är filmning. Ja, det är bra. Du, stort grattis till den allsvenska debuten och en poäng. Yes, tack.